Vi ska stötta projektet Blank Spot Project. Och nu skulle jag vilja uppmana fler företag, ditt företag, att göra precis samma sak. Vi lever i en tid där stora delar av jorden är obevakade. Och jag har tagit initiativet till Blank Spot Project för jag tror på en medborgarfinansierad utrikesjournalistik. Jag tror på en journalistik där reportern och fotografen får tid och resurser att vara på plats länge. Att använda fötterna, inte Google. Att täcka världens vita fläckar. Ta reda på vad som är sant och vad som inte är sant. Och bära hem en berättelse. Den här boken, 438 dagar, sträcklyssnade den förra sommaren och tyckte att det var en sån fantastiskt bra berättelse. Men det var heller inte bara det, utan det var det här att de vågade verkligen göra något de brann för. En dröm väcks hos Sveriges bästa journalister och fotografer om att äntligen få resurser att göra de här drömreportagen, att få tiden, att verkligen vara på plats före och efter stormen, att verkligen leverera kvalitetsjournalistik. Förutom att berätta om världens vita fläckar så vill vi i Blank Spot Project också se på medlemmarna, på läsarna, som en resurs. Vi vill släppa in dem före reportaget, under reportaget och efter reportaget. Vi vill använda läsarnas kompetens, kunskap, idéer och tillsammans med dem bestämma sig för vart ska vi åka, hur ska vi göra de här reportagen, vilka ska vi prata med. Och blir man medlem då i Blank Spot Project så får man ett inlogg till projektets inre puls. Skänk pengar till det här projektet så kommer det bra historier som berättar viktiga saker som händer i omvärlden.